Tja allihopa, idag så har vi, förlåt, och hon är så känslig. Det här är min koreograf, Tine, vinka. Det här är de fyra fantastiska körtjejer och körkillar som kommer vara med mig när vi går upp den 6 februari. Och det känns fantastiskt att ha dem här bakom mig. Vinka till publiken hörni. Hej! Hej hej! Och ja, det här är sista repet vi precis nu har avverkat helt enkelt. Imorgon åker vi upp till Örvik. Och det pirrar i alla fall lite i min mage. Kollar du på min hand, Tina? Mm. Jag ser det. Ser hur det pirrar här. Och ja, det är bra att det har gått, Tina. Jo, jag tycker det har gått bra, hörru. Du verkar trött. Ja, jag är trött idag, men jag kämpar på. Jag tycker att det går bra. Ola är ju otroligt lättlärd. Oj, det förväntade jag mig inte, kan jag säga. Men jag tyckte du spelade bra i alla fall, Tina. Du sa det med övertygelse. Jag tror alla tittarna kommer att tro på det nu. Jo, men det är det ju. Koreografi är ju ett vitt begrepp. Det är ju liksom, koreografi är ju numera också hur man går och står på en scen inför kamera. Och det är väl det som vi gör lite mer här. Det är ju Olas idé hur han vill göra. Han har en egen idé som vi runt omkring då försöker återskapa så att det blir så i verkligheten. Har det varit svårt att tillgodose alla mina behov, Tina? Ja. Du har det? Ja. Nej, det har det inte. Nu ska vi inte tramsa så mycket. Nej, det är sant, du har rätt i det. Det har det inte. Han är väldigt tydlig med sin idé. Från början väldigt tydligt, så det är inget svårt. Det är att vi har så roligt, att jag skrattar mycket och att han är så bra. Så att jag behöver inte göra allt till honom. Och det sämsta är att han tjatar mycket. Tjata! Och vad härligt det lät här. Nu får du se. Det bästa med Tine är faktiskt precis samma sak. Vi har haft sjukt roligt alltså. Det är verkligen absolut bästa. Det sämsta med Tine är att när jag tjatar så svarar hon exakt samma svar hela tiden. Hon förstår inte att eftersom att jag tjatar så vill jag ha andra svar. Men hon är uppenbarligen väldigt ärlig när det gäller de sakerna. Så att där skulle jag summera vår fantastiska relation till mig. Mycket bra! Bra! Vi ses på lördag! Yeah!